Klart. Ett. Två. Kör. Mycket snabb från början. 7 Quantum Candy där invändigt. 1 My Lady. Galopp 6 Sems Nefi. Galopp även för 1 My Lady. Några längders ledning för 7 Quantum Candy som har en bra bit ner till de övriga. Där 9 Andalusia finns på innen. Galopp 8 Fabulous Flame. Som tredje 5 Soynerch. Där som fjärde 3 Millpot. En bit ner ser vi 4 Phil Force. Och galopperar även 5 Soynerch. Upp till 500-ringen 7 Quantum Candy travar halvvarvet på kilometertiden. 21,9 och snabbt fram utvändigt nummer 4 Phil Force. 4 Phil Force på väg att överta. Diskvalificerad nummer 5 Soynerch, Tom Horperstad. 4 Phil Force som andra, 7 Quantum Candy där som första häst i andra spår, 3 Mill Potter invändigt, 9 Andalusia. Sedan har vi 12 Emrod Dan Wern nu som två i andra spår, bitre fält i tredje ytter, 10 Etoile Gill. I täten har 4 Phil Force avverkat kilometern på 1:20. En bit ner i fältet invändigt som 4, 8 Fabulous Flame. Fjärde ytter 11 Little Lover har i sin rygg, 1 My Lady med där invändigt, 6 Sems Nefi. Ekipagen, de har dryga 800 meter till mål i täten, 4 Phil Force. Har 3 Mill Potter utvändigt. Det är 7 Quantum Candy som finns i rygg på ledaren, där i andra 12 Emrod Dan Wern. På dennes insida 9 Andalusia. 600 meter till mål. Det är längdens ledning för 4 Phil Force. 7 Quantum Candy följer som andra. Strax in i slutsvängen och provar han att rycka undan som spotter fram i täten. Björn Goop bakom 4 Phil Force. Få längder till 7 Quantum Candy. 3 Mill Potter. Klar ledning här i utgången av slutsvängen för 4 Phil Force. Det är som andra 7 Quantum Candy, en bit ner i tredje nu, 12 Emrod Dan Wern. Men det är fortsatt några längders ledning här vid upploppets början för 4 Phil Force. 4 Phil Force för 7 Quantum Candy. Vi noterar dagens sjätte victoria för Björn Goop, det är 4 Phil Force.